Ja, Conny. Ja du, Carl. Nu har vi kommit långt. Mm. Jag kommer nästan hela varvet runt från Aftonbladet till Aftonbladet. Jag kommer ihåg att jag höll på och bloggade och grejer. Jag hade med det i början på 2000-talet där. Mm. På Aftonbladets blogg. Och idag står det sådana galenskaper som jag påstod på den tiden. Det står på Aftonbladets egen sida. Aftonbladet har kommit ikapp där. Ja, eller jag har sprungit runt och tittat mig själv i arsle liksom. Nej, jag vet inte. Ja. Ja. Man vet nu ju är det som det är. Nu är det som det är det där alltså. Det är mycket, mycket, mycket speciellt. Och vet ni vad allihopa? Det handlar faktiskt om folkbildning. Och vet ni vad mer? Jo, det här är koordinerad folkbildning mellan en massa olika länder. Och de krafter i de här respektive länderna som faktiskt aktivt motverkar den djupa staten. Och det är naturligtvis i olika omfattning det här koordineras. Det är väl kanske så för svensk vidkommande att det är rätt så stor procentandel av statsförvaltningen som är så att säga lydiga tjänare i vår herres hage. Så kan man väl säga, tror jag. Det kan man absolut. Så det blir lite. Idag har vi att ta i. Det kan man säga. Mm. Verkligen alltså. Det är dans bort i vägen. På lördagsnatten. Det är piglördag. Och då är det som alltid på piglördagar. Dags för ett onsdagsmys. Nej, jag körde mitt solo förra gången. Okej. Men så då. Ja. Jag är ingen soloartist, jag är en lagspelare. Ja. Men det utgår från individen, det vet kanske du också. Ja. Eventuellt känner du till det, du har läst det någon gång i alla fall. Jag har lite förväntningar om det. Ja. Jag har tänkt på det någon gång. Ja. Mm. Ja, på hela taget är det ju fantastiskt med den här optiken, hur utveckling gestaltar sig och hur den djupa staten helt sonika eller plötsligt verkar så lydig på något vis och gör precis som den ska för att åka dit liksom på något vis och göra det exakt tydligt. Exakt så ja. Den gör som den ska för att åka dit och ja, toska. Det verkar ju lite sådär det konstigt. Mm. Faktiskt, det ja, det är ju inte det vanliga beteendet från deras nej sida, det kan man fan inte säga. Nej, men det är inte det man har sett tidigare i alla fall. Alltså. Nej, det är det ju inte. Men det finns en stor skillnad den här veckan gentemot tidigare. Det blev någon form av vattendelare i helgen där tydligen. Ja, konstigt. Ja. Man kan inte säga att trycket och hastigheten minskar. Nej, det gjorde inte det. Det blev mycket mer tydligt, öppet tydligt på något vis med Bidens, med Obama, med Clinton. Och den svenska veligheten i politiken. Folk i allmänhet blir ju helt galna nu över det där jävla larviga hönshuset som inte har ett skit att säga till om liksom. Det är liksom, folk blir ju asförbannade på det där alltså. Ta bort de där jävla idioterna. Mm. Ja, det är konstigt här hur det har blivit. Ja, och varför har det blivit så? Jo, det är därför att några håller fast vid det här att det är en problemformulering värd namnet som gäller. Mm. Och de som gör det är ni eller vi som gör det här tillsammans. Mm. Och ni ska ha det största av tack för det, naturligtvis. Alltså, som alltid. Mm. Och det här går ju som ni själva märker, ja, som någon som sa
om den här Aftonbladet artikeln där som vi kommer tillbaka till alltså. Mm. Att är det inte du som har författat de där raderna liksom? Nej, faktiskt inte. Men andra nej, sidan, då hade det varit fan så mycket syrligare och så. Ja, hade, ja. Ja, så hade det varit med ett par hade delar det, typ. Till, ja, lite skuldmättnad. Du hade inte kunnat låta bli. Nej. Precis alltså. Ja. Det är ju en artikel som är, ja, men det är en del av elefanten. Nu ska det ta. Ja, precis. Det största av tack för går på Swish och Patreon för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på telegramtjänsten som alltid alltså. Det här är fantastiskt. Ett fantastiskt folkbildningsprojekt som grundas på en amerikansk stingoperation som dessutom har spritt sig över, ja, stora delar av planeten kan man säga. Ja, det här är globalt. Ja, det är ungefär lika globalt som de ostindiska kompanierna var, om man ska vara lite så. Ja, man kan säga det måste vara globalt om det nu är globalister som ska motverkas. Hur kan ja, man höra nästan globalt? Ja, lite grann. Ja, så precis. Det är, ja. Och återigen, man får inte tänka ihjäl sig. Den svenska politiska adelns hängivna angrepp på globalistfamiljen. Verkligen alltså. Ja. Ja, det är ju bortom stacklöjligt. Ja, alltså man snackar om talande tystnad. Mm. Är det någon gång det uttrycket är passande? Ja. Så, ja, det är väl när det kommer till det och så när det kommer till monetärmekaniken. Mm. Å andra sidan så kan man ju se det som att ja, globalistfamiljen har ju inte precis haft så mycket val. Nej. Så är det också. Var det så före eller efter på många sätt? Alltså. Före hade de lite mer val, men efter de fick koppel på sig så har de definitivt inte haft några val. Men å andra sidan så har ju aldrig men Sverigedemokraterna har ju alltid varit liksom lite löjliga familjen, inte bara för att de ser löjliga ut alltså, utan mer det här ja, men hur kommer det sig att man inte pratar om orsaken till migrationsrörelserna? Vem instigerar för de här krigen? Har de inte hört talas om det militärindustriella komplexet? Ja, jag vet inte vad det kan bero på. Nej, inte jag heller. Inte en aning. Nej, precis alltså. Och det här dödsstöten då mot den djupa staten då, det blir ju det här valet 2024 i alla fall då, om det nu blir något val där. Men alltså det, där är det så att säga, då är det väl spantat och klart i alla fall. Men upptakten till det här blir ju uppenbarligen inte att leka med alltså. Nej, det blir en annorlunda alltså upptakt än vad det någon fattade. Nej, jag tror det blir ett val faktiskt, det tror jag. Ja, under militär, militärt militär uppsikt. Alltså. Ja, precis. Och det betyder ju, som vi har sagt förut, att militären bör ju komma in lite innan då om före målet. Men lite typ så, ja, precis. Ja. Och fler inser det här med valen tidigare och de har genomförts med ja, alla jävla upptänkliga fuskmetoder som man kan hitta på och några till, va? Mm. Och hela systemet är ju riggat, häpnadsväckande nog, där också alltså. Mm. Ja, det var ju väldigt konstigt alltså. Oväntat. Ja, och nu börjar man då skrika i USA på, nu är många oroliga för hur det kommer bli med det här 2024-valet. Fast nu, igår så var de ju ganska lugna, då skulle det ta ett år till ungefär innan det här kom upp. Men det tog en dag liksom. Det gick fort där. Det går, svänger fort i hockey liksom. Det är så. Ja. Och människor de tycker att de vill se bevis och såna här grejer. Men ja. Ja, tack inte mig emot. Det vill jag också. Mm. Men innan det så får jag använda det jag har det är. Mm. Och det, är för oss alla, det är väl antagligen så att det ska bli några rättegångar som en konsekvens av det här. Någon liten rättegång blir nog bra. Jag menar, Donald Trump han kanske är på samma sida som den djupa staten. Det är det man försöker då anfäkta ibland. Jag vet inte vad. Men varför ta fram allt det andra med den djupa staten allt i så fall då? Mm. Varför inte bara varför exponera all den här jävla skiten om man nu har tänkt över och köra vidare? Helvete, vilken hjärndöd. Ja.
Ja, ja. Det tror man att Donald Trump, att det inte finns någon motverkan mot den djupa staten, så får man fan tro det då. Ja, det är väl liksom inte mer än så alltså. Nej. Ja, och man har ju kunnat se då hur de här olika, inte minst nu då när man tillsatt någon ny liten käck myndighet där då. Och tagit med klappor och brännan där, det, jag vet inte. Ja, så vi kommer till den. Helvete alltså. Ja. Och Biden. Ja, ska det runda. Ja, visst. Och hur de här har varit inblandade i valfusket då. Och, ja. Ja, och 51 personer från underrättelsetjänsterna skrev ju under ett brev då som, och påstod att den här laptopen från, som var Hunter Bidens då, den var inte Hunter Bidens då. Och ja. Och de, men det var väl det, kanske, det hade väl kanske att göra det här lite grann med, ja, det där som rättigheten att sparka alla de här tjänstemännen. Schedule F. Mm. Det kan ju vara så alltså, att det kom på så vis att de kände att de ligger nog i märket för att få dojan och eventuellt lite till, va? Det fick liksom säga, de som inte förstod det, de som inte förstod det, de fick nog just det. Så kan man säga. Och så men, måste man röka ut så, resten alltså då. Men med det sagt så är absolut ingenting för planerat någonstans någon gång. Nej, ingenting någonting någonstans. Nej, det är bara slumpa sig så. Ja. För att ingen fick tid. Mm. Ja, och när folk börjar få klart för sig de här sakerna då. Blir de glada då? Nej, det blir de faktiskt inte. Utan de blir arga. Besvikna. Oh. Upprörda. Ja. Oh. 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 Det blir de. Här i Sverige är det ju lite mer stillsamt i reaktionerna förstås. Ah, det kan nog, det blir ju tjurigt här också naturligtvis. Mm. Men jag vet inte fan. Det var ju som jag såg någon ja, det var ju Cornelia förresten som pratade med två stycken med en dam och en herre på engelska. Hon är god. Och då hon damen då uttryckte om att när man Sverige, det blev inte så mycket covid-lockdown så skiter det här landet av den enkla anledningen att det behövs inte. Nej. Här är de så jävla väldresserade så de gör som de blir tillsagda utan tvång. Mentalt tränade. Rent generellt, de är mentalt tränade här. Ja. Mm. De är som mentalt tränade så de går och köper böcker för egna pengar om mental träning. Mm. Något som i andra länder heter hjärntvätt. Mm. Fantastisk befolkning alltså. Mm. Men med det sagt så gör vi inte se dem som onda eller elaka. Nej. Det är inte så rent generellt alltså. Det är folk i allmänhet vill inget. De vill andra väl så det är, va? Men det spelar ju fan ingen roll hur väl vill du är om systemets mekanik är enskild vinnan minst maximerande. Ja. Fan vad dumt det är. Ja, nu är det riktigt dumt. Och riktigt tydligt. Ja. Faktiskt. Jag är ju dummare så tydligt. Ja, alltså det kommer ju bli ett jävla spektakel. Mm. Det kommer ju absolut att bli. Det får hans riktning. Absolut. Man kan säga, hur skulle det inte kunna bli ett spektakel utan dess like? Ja, det är så mystiska tider. Vet du. Mystifierande. Konstigt helt enkelt. Ja. Får man nog säga. Det tycker jag man får, för jag tycker det är konstigt att så många förstår så lite. Givet all information som faktiskt finns. Vi tar upp ett sånt här exponerings eller optikskapande liksom exempel här. Det handlar om sånt där systemförtroendebyggande. Ja, man nu gillar inte, jag är inte så förtjust i Charlie Ward liksom sådär, det är jag väl inte heller, men ja, han har ställt samman då ett antal sådana här förtroendevalda då, i en från Quebec, en från Belgien, en amerikan då och en engelska. Och det ska för hälsoministrar motsvarande då alltså. Och de här fyra tillsammans väger dryga tonnet skulle jag gissa på. Väger nog i alla fall inte under 600 kilo. Det gör de inte.
Så är det ju. Jag tog ju lite. Ja. Men ja, visst. Men de här fyra ser ju inte ut som hälsan själv. Det kan ingen människa påstå. Nej, det kan ingen. Speciellt inte den som låtsas att han är en tjej. Men man börjar ju kunna se då i USA som till exempel CNN och NBC och de här blir liksom tvingade att adressera Bidens problem här. Det innebär väl att 25:e står lite grann inför dörren här nu. Jag undrar om inte sparkar in dörrkarmen snart. Ja, det är ju lite sådär alltså. Och Donald Trump han uppmuntrar republikanerna att försöka sparka ut han på 25:e. Och man vill ju inte stjäla initiativet från demokraterna då, som naturligtvis kommer ta den bollen själva då och visa att vi tar tag i det där. Nu är det ju inte så liksom, riktigt, men mamma kommer göra för att bli av med Biden för att slippa få upp en massa saker i ljusa verkligheten gällande då Obama och Clinton och så vidare. Vilket man inte kommer att slippa ändå, men det är en annan stor. Ja, men samtidigt som det här sker då så har Dagens Nyheter en fantastisk artikel idag, det är helt udda alltså. Skriven om André Walldén eller Walden kanske, jag vet inte. Din känsla av att det rika har lurat dig kan vara en dold sjukdom. Då ska jag läsa den för dig. För den här är riktigt trevlig. I samhällskroppen står det. Ja. Jag vill inte göra mig till... Jag vill inte göra mig till. Alltså, men jag har bara en enda trendspaning inför året. Och den har slagit in med sån kraft att jag möjligen måste brännas på bål 4 januari, skrev jag. Ja, 2023 blir det inne att bära på en otydlig känsla av att de rika har lurat oss inom citationstecken. Ja, jag vet inte. Ja. Alltså systemet som sådan gör att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det är bara en fråga om när tillräckligt många börjar haja det. Va? Även om man är då liksom filosofiskt materialistiskt skolad, mentalt tränad då. Så innebär det någonstans ändå liksom att man kommer att konstatera att man har arslet bak i alla fall liksom. Man kontrollerar inte det här systemet alltså. Man kan säga att i och med att man har den här skolningen så förstår man ju definitivt att man är på fel sida. Ja, man borde ju förstå det snabbare tycker man ju. Ja, det kan man fan tycka. Ja, ja. 12 dagar senare emellertid här nu så publiceras den globala ekonomins vaktorgan Oxfam, som jag brukar, rapporten Survival of the Richest om de växande klyftorna under pandemiåren 2020 och 2021. 2/3 av all ny förmögenhet som skapades på jorden under dessa 2 år tillföll 1% av mänskligheten, den rikaste. Kan den tekniska och om det behöver tilläggas nu. Ja, för varje dollar intjänad av en människa tillhör den nedre 90% tjänade varje miljardär 1,7 miljoner dollar. Och i detta skeva tillstånd fryser pengarna liksom fast eftersom det är så billigt att vara rik i den här världen. Skatter på inkomst och konsumtion står för 80% av alla skatteintäkter globalt. Skatter på förmögenheter står för 4%. Det rikas iver att lura oss är uppenbarligen starkare än självbevarelsedriften. Det rika är på väg att göra sig själva omöjliga. Och i Sverige, en begynnande stormakt inom daltandet med de förmögna äger de 5 rikaste medborgarna mer än vad 5 miljoner svenskar gör tillsammans. Enligt Oxfam har över 60% av all förmögenhet skapad i Sverige de senaste 10 åren gått till den rikaste procenten, medan ingenting har gått till den nedre 50%. Ja, jag vet inte. Det var väl över 10 år sedan mer är det naturligtvis. Men du började för över 10 år sedan. Ja. Jag började tjafsa om att det gäller nog bli jag för 10 år sedan. Ja, men ungefär så, ja. Samtidigt är det här med klyftor och så normaliserat nu att uppgifter av det här slaget sällan skakar svensken. Om du ens hörde talas om rapporten har du förmodligen glömt det redan. Alltså. Ja, den otydliga känslan av att de rika lurat oss blev folklig först i februari. Det var då storbankerna började redovisa rekordvinster på allvar, samtidigt som det inflations- och räntechockade hushållen började gå på knäna på allvar. Ja, det sista kan vi väl hålla med om, men att
de redovisar rekordvinster. Det är ju det liksom, har de gjort, det har de alltid gjort. Alltså. Ja, år efter år. Men man kan säga så här att efter skuldmättaren så råder ju då, ja, då vissa krav, så måste man ju sänka räntenivån för inte systemet ska börja haverera på de här krediterna då, tillgångarna i balansernas, eller bankernas balansräkningar. Och kredittiderna måste gå mot oändligheten och kreditvärdigheten måste gå ner till, ja, helvete eller pandemonium. Har vi bevittnat detta? Ja, jag tror vi har det faktiskt. Ja, och om bankerna gör historiskt höga vinster till historiskt låga räntenivåer, då kan man kanske dra öronen åt sig. Det säger någonting om skuldmassan, och tro mig när jag säger så här. Det finns ett tillväxtkrav inbyggt i systemet. Ni gör det också. Ja. Och en annan sak som du också brukar säga som stämmer väldigt bra, det är att mer skulder betyder inte att skulden blir mindre. Nej, det är ju det. Alltså. Det är ju Jag har fattat att det ska vara så. Ja, mitt i det för hushållens svåraste ekonomiska läge på åtminstone 15 år berättade bankerna belåtet om hur de skojat till sig absurda belopp av sina kunder genom att låta bli att höja räntorna på vårt sparande i samma takt som räntorna på våra lån. Ja, vi kommer ju tillbaka till det. Vad är det här för några dumheter egentligen? Fräckast av alla var Swedbank med den gamla S-ledaren Göran Persson vid styrelsens rode, som strax efter den skamlösa redovisningen gav sig hän åt något gränsande till utpressning. Bankens vd Jens Henriksson, under Perssons regeringstid nyckelfigur på finansdepartementet, föreslog att de plågade kunderna kunde få tillbaka en miljard om regeringen tog bort bankskatten, som kostade dem ungefär lika mycket då. En Bandidos-president hade inte kunnat uttrycka sig tydligare, som ekonomijournalisten grindväktaren Andreas Cervenka formulerade sig i en kommentar. I mars fick banksektorn lite avlastning i skurkrollen när livsmedelsdirektörernas mångmiljonbonusar efter prisrallet i matbutikerna blev kända. Men det var bara en tillfällighet. I april kom bankernas rapporter i första kvartalet 23. Swedbank, SEB, Handelsbank, Nordea hade mitt i brinnande kris gjort en samlad rörelsevinst på 46 miljarder. 43% mer än under motsvarande period 22. Och när andra kvartalet redovisades i slutet av juli framträdde bilden av en närmast hedonistisk vinstfest. 100 miljarder på ett halvår, det blir bara bättre alltså. I slutet av juli framträdde bilden av en närmast hedonistisk vinstfest alltså. Det är ju fan inte, ja, det är groteskt, sa sparekonomen Claes Hemberg. Han med hängslena innan han sträckte sig efter det ännu lite starkare ordet kartell för att beskriva sjukdomstillståndet i den svenska banksektorn. Men det starka ordet skuldmättnad, det var inget han hade nej. Då hade han svimmat, det är klart. Om ja, det, vi kommer ju tillbaka till det här, vad det är för någonting. Men det här får man ju ta i delar, som sagt. Ja, visst. Till och med jag klagar det här är fan bland det bästa. Ja, visst. Alltså, men man får se det för vad det är också här nu. Ja, det är lagom tugger som gäller. Till och med de färgstarkaste ambassadörerna för den fria marknaden tycks ha förlorat hoppet om att den kan ridas utan tyglar. Ska det, ja. Det rikas iver att lura oss är uppenbarligen starkare än självbevarelsedrift. De rika är på väg att göra sig själva omöjliga. Men vinsterna kommer ju alla till del på börsen, invänder någon ur flumhögen utan att riktigt tro på det själv. Det är ju det där med skeva tillstånd och deras benägenhet att frysa fast eller till och med accelerera i en värld där det är billigt att vara rik. Ja. På utdelningsdagen får en mångmiljonär med några hundratusen bankaktier i portföljen ytterligare några miljoner att vältra sig i, medan en småsparare med uppemot 100 bankaktier får en tusenlapp mellan tummen och pekfingret. Man kan inte vältra sin tusenlapp. Den räcker nu med att nätt och jämt till en tvåkassa mat i matbutiken alltså. Sanningen är väl att vi står ut med det här för att det är lönsamt för de rika att vara rika så länge vi själva blir lite rikare då. Men nu när alla utom de rika blir fattigare, då händer det något alltså. Vi ser dem och de vet att vi ser dem. Ja, men de kan inte hända sig. De är nakna och spattiga liksom. Ja. Inte ens katastroferna skymmer sikten längre. Vi har liksom varit och vant oss vid tanken på
att halva människosläktet ska kokas levande av klimatkrisen, att ukrainarna lemlästas i arbetet med att hålla östfronten åt oss, och västvärlden har ju på sköra grunder valt krigsstrategin att sitta och vänta på att Putin ska dö i cancer. Och så här långt från skyttegravarna fungerar det inte längre som flugpapper för irrande tankar. Den otydliga känslan av att de rika har lurat oss kan inte hållas borta längre. Alla går omkring med den. Den är trendigare än markerade axlar och stora halsdukar. Till och med de rika själva säger att något är fel. Det säger inte, men om du tar dig till någon av de storbankerna sådär, så stämmer det där i höst och titta på, nära en direktör som står lutad över podiet, så kan du se det på ögonen. Hur de liksom fjärilen i glaskupan blinkar fram ett rop på hjälp från själens botten. Stoppa mig. Ja. Ja, visst, fine. Alltså, som jag sa, det här är jättebra. Jag säger inte emot det som står det så, men det här med att de rika har lurat oss, ja visst, så är det, absolut. Men i grund och botten bygger hela skiten på självbedrägeri. Det gäller de rika med. Ja. De lurar också sig själva. Ja. Och nu är vi ju här med, alltså när man hamnar till slutet, en äger allt. Det är klart att alla blir sura på den som äger allt. Han lurar sig själv, den jäveln också. Mm. Alltså, det här är inte skitsvårt. Faktiskt, det är inga svåra resonemang. Men som sagt, jävla bra artikel. Parra där med Aftonbladet sen, ekonomin. Ja. Nu är det mycket tuggvänliga bitar som kommer. Ja, nu är det nästa filébitar bara. Ja, fan, nu är det mört och fint alltså. Ja, det är riktigt mört alltså. Den smälter som skit i munnen. Ja. Ja, och Svea hovrätt friar en kurdisk man där. Mm. Eller en PKK-man där. Och där är lite... Utpekad PKK-man. Utpekad, ja. Men är han ens begärd utlämnande av Turkiet? Det vet inte jag. Nej, det vet inte jag heller. Det står inget om. Konstigt. Konstigt. Vem är det som är hovrättspresident? Hon heter La Petra, va? Nu, ja. Efter första september. Konstigt det här. Men är inte det här i alla fall vatten på... Ja. Vatten på kvarn för någon, jag vet inte. Det kan man ju tycka. Konstigt. Vi får väl se om någon reagerar på det där utanför landets gränser, ja, helt enkelt. Men konstigt. Det blir alltså någon kommentar till det. Ja. Det kanske kommer redan idag, man vet det inte. Kanske det gör, det vet man inte. Det kanske det gör. Ja. Mm. Det är mycket speciellt det här faktiskt. Mm. Det är lite udda faktiskt att se det här nu. Måste jag också säga. Ja. Ja, vi tar det här då med ekonomin. Vi kommer till bankerna driver på klimatkrisen. Mm. Och som sagt, vi tänker på de här hälsoministrarna i det här läget. Det är gjort alltså för det ska bli tydligt. De där är inte tillsatta för folk ska få intrycket av att de där sköter sin hälsa. Nej, det är svårt att tro. Det är inte så alltså. Ja, men då står man som en jävla rumpniss. Och bara, varför gör det på det viset? Ja. Om att du förstår det, va? Det är alltså för att människor ska reagera. Ja. Människor ska se det här. Det finns ett samband. Det är för att de ska börja säga, varför då? Mm. Det finns ett samband mellan att fyra olika länder gör så här. Ja. Konstigt. Ja, så vi tar det här igen nu då. Och varför det här kommer just nu, alltså stora delar av västvärlden också dessutom. Och frågan är ju, kommer då också resa sig, och varför kommer det här först nu? Och egentligen har ju ingenting ändrats sedan 1931, alltså. Det är alltså mer än 90 år. Grundfunktionen är ju densamma. Ja. Man hade kyskhetsbälte på det från början, alltså. Glass-Steagall. Mm. Sköna dollarns kyskhetsbälte har vi fått av Roosevelt, när du faller. Då
Då får vi ta med fan lite guldregn över stan. Lite guldregn över Ukraina. Mm. Har regnat dollar gör det i alla fall. Det har du, jävlar. Det kan man säga. Ja, ja. Kostan är stora det där. Jaha, ja. Mm. Deras makt att skapa pengar behöver begränsat idag, igår i Aftonbladet. Alltså bankerna har makt. Nej, alltså privata bankers makt att skapa pengar ska inte begränsas. Den ska stoppas helt och hållet. Så kan man ju säga. Mm. Bankerna har makten att skapa pengar. Staten som har auktoriserat bankernas penningskapande har ett moraliskt ansvar och se till att penningssystemet organiseras för planetens och allmänhetens bästa, skriver debattörerna. Så här. Bankerna har makten då att skapa pengar och ja, banker skapar pengar när de ger ut lån. Som vinstdrivande företag skapar de därför pengar så snart de tror att en potentiell långivare kommer att kunna betala tillbaka lånet med ränta. Det där är ju en sanning med modifikation också, därför att ja, det skiter de höger fan i helt enkelt. Ja. Och det är precis som Shylock i Shakespeares köpmannen från Venedig, alltså. Det är skålpundet kött, det är räntan som de vill åt hela tiden. Skulden, den spelar ju ingen roll, den har ju inte lånat ut någonting. Så det är ju skitsamma. Men för att inte trovärdigheten för systemet ska falla platt, alltså, så måste man har den här skuldsättningen kvar. Därför Sverige, som är ett av de få länderna på jorden, har livstids skuldsättning. Mm. Duktiga är vi. Ja. Det är samma som stod här i början när du läste: staten som auktoriserat bankernas pengarskapande har ett moraliskt ansvar att se till att pengarsystemet organiseras för planeten och allmänhets bästa. Och det håller jag med om, absolut. Men om det nu finns en djup stat, då blir det lite annorlunda här, hörru. Det blir ju det. Ja. Faktiskt. Ett allvarligt problem med den här ordningen är att den är socialt och ekologiskt blind. Det spelar ingen roll hur destruktivt ett investeringsprojekt är för samhället. Åtminstone någon bank kommer ändå finansiera projektet med nya pengar så länge lagen tillåter det och banken tror att låntagaren kommer kunna betala tillbaka. Det här är ju alltså... Men nu är det nog ändå inte banker som gör det, det är nog människor. Va? Men inte bara så, utan rent funktionsmässigt är det ju så här nu att bankerna som sådana, de gör den verksamhet de gör, alltså på grund av vinstmaximeringsmotivet, alltså. Det är liksom ingenting annat. Nej. Och de har liksom inget samhällsansvar. Nej, i den meningen. Det är aktiebolag. Visa mig ett enda företag som har samhällsansvar. Ja. Och om det finns. Ja, det här, nej, det är ju liksom lite, blir lite löjligt. Ja, men kan det ens finnas i det här systemet med de här lagarna och reglerna vi har? Men och det handlar som sagt inte om att betala tillbaka det här lånet någon gång, alltså. Fungerar det inte helt enkelt. Nej. Eftersom investeringar i fossila bränslen förväntas bli lönsamma i årtionden framöver kommer bankerna fortsätta att hålla nyskapade pengar i fossila industrier. Och som sagt, det här är ju ett sätt att så att säga locka in den här, ja, vad ska man säga egentligen, den här klimatnevrosen eller klimatnevrotiker in i det här. För det är lite grann som vi var på förra artikeln där och nosade där, att nu när folk börjar bli fattiga, när de får liksom, det börjar svida i pungen liksom, ja, ordentligt, ja, då är det inte riktigt lika roligt längre, alltså. Då är de inte så kaxiga faktiskt. Det drar ner humöret. Och sättet att dra in det här på då liksom, politiskt då, det här är ju ett sätt att väva in då miljörörelsen i det här. Samtidigt då. Och
Många banker pratar idag om hållbarhet, men de har hittills inte omsatt det här pratet i något handlande. Sedan Parisavtalet slöts har världen 60 största banker skapat över 2,8 biljoner dollar för produktion av fossila bränslen mellan 2016 och 2022. Det motsvarar i genomsnitt mer än 1 miljard dollar per dag. Alltså. Undrar när den kommer mellan räntekostnaderna. Ja, kan man fråga sig. Bara i Sverige har bankerna skapat över 478 miljarder kronor till fossilbolag och Parisavtalet slöts då, eller sen det slöts då. Trots alla löften att prata om gröna projekt så fortsätter alltså banksektorn att finansiera utvinningen av fossila energislag som förstör vår miljö. Det är lite grann samma sak. Jaha, här. Var det miljö nu helt plötsligt? Ja, visst. Vår klimat. Ja, ja, men du får inte vara så kik här nu. Alltså. Nej, nej. Ja, det är, de som är inne på min här miljölinjen och klimatlinjen, de är ju ändå liksom... Får inte, då får man inte hänga på sådana detaljer. Liksom. Det gör ju inte dem, så varför ska man nej, göra det här? Nej, precis. Det finns idag en bred vetenskaplig enighet om att den globala uppvärmningen är det största existentiella hotet mot mänskligheten. Där har vi liksom nivån på det, va? Och har man inte fattat det nu, att det här handlar om opinionsbildning, alltså. Det här måste man då ge då publiken liksom lite beröm helt enkelt. Ni är rätt ut ändå. Men har ni tänkt på det här, alltså bankerna, alltså? Det är de som är ett problem här, va? Mm. Och man kan ju säga så här, att ta bort bankernas makt och skapa pengar, så ska vi se att miljörörelsen är död inom inte all för avlägsen framtid. Ja, det är inte det som dör sist i det läget. Ja, det är konstigt alltså. Bankernas skapande av pengar för investeringar i fossila bränslen är en avgörande bidragande orsak till problemet som har ignorerats allt för länge. Det finns olika möjliga lösningar på det här problemet. Det är en möjlighet att använda kvoter som begränsar bankernas exponering mot fossila bränslen, eller höja reservkraven för banker vars exponering mot fossila bränslen passerar vissa tröskelvärden. Där kan man snacka om två krystade grejer alltså. Mm. Offentliga institutioner reglerar redan idag bankernas penningskapande i allmänhetens intresse, och men på ett mycket fragmentariskt sätt. Det tydligaste exempel är kanske de strikta skyldigheter som bankerna har för att säkerställa att de pengar de skapar inte används för finansiering av terrorism och penningtvätt. Ja, det var ju det där Swedbank liksom. Tidigare efter andra världskriget styrdes många banker att låna ut till sektorer som ansågs viktiga för den nationella utvecklingen. Ett annat alternativ vore att staten drar tillbaka bankernas privilegium att skapa pengar och tvingar dem att helt finansiera sin utlåning på egen hand genom att låna in pengar på marknaden. Men det är ju det där med att man sitter och handlar med pengar. Det är ju det som är lite av problemet. Lite. Lite grann sådär, kanske. Men det, vi struntar vi i det. Ja, vadå? Ja, varför kan inte alla bara sitta och handla med pengar då? Ja, det är ju det som blir frågan då. Alltså. Så är alla rika så här. Ja. Konstigt alltså. Istället för att vår officiella valuta ska skapas automatiskt till vad som helst som bankerna finner lönsamt, som ligger inom lagens ramar då, så innebär detta alternativ att centralbanken delar ut nyskapade pengar som e-kronor eller kontanter, exempelvis direkt till medborgarna eller till staten. Medborgarna eller staten kan då välja hur nya pengar ska användas och aktivt prioritera socialt, ekonomiskt, ekologiskt önskvärda och hållbara projekt. Till det ska man väl säga så här, vi befinner oss alltså i en överskuldsättningskris. Och hur ska det här hanteras då? Är det ett självändamål att det finns banker överhuvudtaget? Verkar inte det liksom vara... Arbetsdelningen är ett av fundamenten för ett samhälle. Liksom. Det är så. Men att det ska finnas mellanhänder som alltså som skär emellan i det här. Vad är det för något? Ja, alltså mellanhänder som bara är en belastning, de kallas för parasiter, och det finns inga levande varelser som är nöjd med sådana på så här. Nej.
De flesta försöker bli av med dem. Många flockdjur, de hjälps åt till och med att bankerna på varandra. Bankerna och sin sida vill ju gärna hävda att det här förhållandet är liksom på något sätt i alla fall symbiotiskt. Ja, det låter ju inte riktigt så när man läser de här artiklarna som att det är fallet. Man kan ju säga så här att det, om vi tar som jag alltid skroderar då, liksom att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad, så är väl inte det symbiotiskt annars än om det rör sig om en självplågande svensk då och, ja, och nej, Investors nej. Huvudkontor då möjligtvis. Ja. Skulle nej, då får du ju blanda in självplågeri för att ja. Det skulle vara symbiotiskt. Ja. Du, den där, kommer du ihåg det där trollet Marklund? Patrik? Men det var så här ja, länge sedan. Ja, fan någon klocka. Och ja. Ja, men han var liksom, men han lever fortfarande. En sån här riktigt vänstertroll, va? Nej, högertroll. Uh-huh. Han tycker att man ska ha livstidsskuldsättning och allt sånt där roligt. Alltså. I det här läget liksom. Ja, men i alla fall. Ska vi klara klimatkrisen då? Vi går tillbaka till det här, anpassningen för att optiken ska bli optik. Det går liksom inte att visa delar så de fattar ingenting. Måste ha någon uppfattning. Referenser att hänga upp det på. Alltså. Ska vi klara klimatkrisen behövs en rejäl offentlig debatt om makten att skapa pengar. Därför har ett stort antal organisationer tagit initiativ till ett seminarium om klimatkrisen och bankerna under Week of Action for Social and Climate Justice. Och där ska de ta upp skuldmättnaden och tillväxtkravet. Vi måste erkänna att bankernas pengaskapande har avgörande betydelse för allas vår framtid och att staten som auktoriserat bankerna med denna makt har ett moraliskt ansvar att se till att penningsystemet organiseras för planetens och allmänhetens bästa. Men som sagt, vad handlar det här om egentligen? Det handlar om att om människor förstår det här är stapplande steg för att människor ska börja förstå det här, även om det är ganska så explicit uttryckt. Alltså, så det är det bästa som har stått hittills i alla fall. Ja. Men sen är men det ställer ju det ställer näsan åt rätt håll. Men man kan vända på det ungefär som man har gjort i USA nu, för de har inte riktigt lika... där går inte att ta pengarna så där, på det sättet, de kommer aldrig köpa det. Så man har vänt på det istället, säger så här, att den här inflationen den är kumulativ, säger man då. Det är ackumulerad. Alltså. Sådär. Så att om du har 100 kronor i första året så säger man då du har en inflation på 2%, och det är ju 102% i omlopp året efter. Och det blir exponentiell tillväxt i slut. Och året efter där då så är det på 2% samma ränta. 2% av 102 som läggs det på. Sådär. Mm. Men den här växer ju till slut. Ja, då den sticker alltså vid 45 grader. Där har de är inne på exponentiell utveckling de också. Alltså. Ja, precis. Alltså, det är liksom, det är hyperinflation som gäller då. Alltså. Och det skyller man ju på då. För de vill liksom inte rucka alldeles för mycket på det här med the mighty dollar. Det är någonting som sitter i folksjälen där då. Så, man får ta det på olika. Vi har inte så mycket sånt där överhuvudtaget kvar. Alltså. Vi har, precis som Conny sa, alltså, det blev ju inte kravaller direkt vid covid. Det blev ju inte det. Den här gången blir kravaller. Det är någon tänder eld på en koran. Ja. Efter att ha sökt tillstånd från polisen. För annars blir fan ingen av det. Ja, det är ju lite sådär helt enkelt. Får jag det är säga. Hyfsat lite sådär, ja. Och i USA så ber herr underlivsporslin om extra miljarder då för att skydda ukrainsk frihet. Och det här sker alltså samtidigt som en amerikansk journalist sitter i ukrainskt fängelse. Och samtidigt faktiskt som då Zelensky är ju borta i USA och pratar där i senaten eller huset eller fan i kongressen. Och då säger han bland annat, det är en jävla tur för än så länge så är det ingen som kommit på hur de ska använda klimatförändringarna som ett vapen. Han pratade mycket klimat också, Joda. Tänk att det är. Ja, optiken är magnifik alltså. Ja. Det är den.
Det går inte att säga någonting om. Nej, den gjorde nästan... Och det, i det här läget så blir man ju ännu mera frågande då till de som dels då hänger fast vid, det finns ingen planläggning. Och framförallt sådär. Och sen dessutom då inte adressera det här med problemet med globalister och i det svenska fallet då faktiskt inte talar om att vi har en globalistfamilj, så tycks vara väl förankrad i det här. Ja. Det är fortfarande invandring och muslim. Ja, och, ja. Ja. Mm. Och med det sagt så ja, det är problem med dem, det är ingen fråga ens, det är problem med invandring och religion och sådär i svenska samhället och lite här och där, men det är konsekvenser och symptom på någonting mer grundläggande. Mm, så är det bara alltså. Ja, visst. Och tidigare insynsskyddade stiftelser, alltså offentligt styrda stiftelser, kan vara skyldiga att upphandla enligt lagen om offentlig upphandling. Och det skulle ju vara lite vägbrytande om det visar sig att det här får de prejudicerande verkan. Alltså. Jag tror det här med stiftelser och sånt där, jag vet inte, det är nog någonting som inte kommer att finnas i framtiden så mycket. Nej. Vad så de är offentligt styrna eller inte. Mm. Precis alltså. Och vad ska vi säga? Planned Parenthood? Jag vet inte. Vad fanns det med handel med fosterdelar, aborter? Mm. Ja, 50 miljoner aborter i USA på 50 år. Mm. Enligt siffror som... Jag vet inte om de stämmer. Så, men, och Hillary Clinton... Global Initiative etableras i Ukraina just nu. Mm. Så de kommer upp i hela världen. Och kopplingarna till Lundin. De finns nästan inte. Jag menar, är det otydligt nu det här? Och då, jag fattar fortfarande inte, men varför diskuterar man andra saker? Räcker inte det här då? Det här måste man i alla fall säga, det här kan man inte strunta i. Mm. Och när till och med hormedierna börjar låta så här, då sitter alternativsidan fortfarande och lallar. Ja, visst. Alltså nu måste folk börja fatta att medierna har varit ett organ för att konservera den djupa statens maktposition. Så, ja. Och det här har brutits. Och det är ju då, därför befinner oss i den här märkliga situationen. Men samtidigt då så måste det här tas i delar som alltid när man äter elefant till middagen. Ja, alltså det är alltid tid för att sortera bort brus och hålla på signalen. Men nu mer än någonsin. Ja. Det är mycket, mycket brus alltså. Men det är mycket signal nu också. Det är svårt att förstå att folk missar signalen och fastnar i bruset fortfarande. Mm. Men så faktiskt. Ja, och trycket ökar naturligtvis när det här civilcaset är inlämnat då, Trump versus Clinton. Mm. Och det inkluderar då DNC naturligtvis, John Podesta, Neustadt, Rodney Joffe och en skock då. Och det blir ju naturligtvis, det blir Ericsson, det blir Dominion, det blir name it alltså. Det blir vad det ska, så skulle du kunna säga. Mm. Och som sagt, det kommer nu. Ja. Ihop med andra saker. Det är med synergieffekter och sånt. Det är inte bara djupa staten som har förstått det. Nej, det är ju så. Faktiskt. Och det går att spela av två håll. Ja. Och sen ser det ut som det gör med den här grejen i Georgia. För Donald Trump. Och där måste han försvara sig. Ja, det är ju och är tvungen att ta upp bevisning. Mm, den stackaren. Tvungen. Men det är inte riggat. Nej. Det är inte det alls alltså. Det är faktiskt inte det. Nej. Det är bara bidde så. Det är bara bidde så ändå, ja. Mm. Och nu kan man inte säga att det bidde ingenting. Det är svårt. Ja. Och Biden-administrationen har alltså utsett James Clapper, John Brennan och Paul Kolbe, tidigare underrättelsetjänsteman, till en DHS, då, Homeland Intelligence Expert Group, som hanterar nationella säkerhetsfrågor. Mm. Och
Dessa personer undertecknade det bedrägliga brevet från oktober 2020 där de bedrägligt hävdade att Hunter Bidens bärbara dator sannolikt var rysk desinformation. Denna osanning påverkade i hög grad det mycket omtvistade valet 20 då, som avgjordes med en marginal på endast 44 000 röster i Georgia, Arizona och Wisconsin. Varför välja underrättelsetjänstemän som avsiktligt spridit desinformation för att påverka ett amerikanskt val till en roll i en expertgrupp inom DHS eller Department of Homeland Security som alltså är uppgift att arbeta med nationell säkerhet. Ja, varför gör man det alltså nu? Det är för att säkerställa den djupa statens makt. Nu ska de för alltid få vara kvar. Jajamän, nu ska och de där första fyra som vi tittade på bilden på. De var riktiga hälsomänniskor. Jajamän, så är det faktiskt. Och om de alltså, fortfarande lever så kommer de vara för evigt hälsominister. Man kan tänka sig så här, bildvalet då, som Daily Caller har här på den här bilden, så kan man se så här, det är klart att både Brennan och Clapper, de ser ju sympatiska ut. Ja, ja, absolut. Helt man, man har riktigt känner att fan de där skulle jag vilja ha som svärfar. Men eller hur? Ja, ja, absolut. Det är optiken alltså. Det är spelet. Ingen jävel tror på dem där längre. Nej, det är svårt att känna sympati för dem där. Eller ja. Ens fundera och det är meningen, på att de skulle kunna tala sanning. Det är public shaming som gäller alltså. Ja. Ja. Och det är inte ens subtilt längre alltså. Ja. Och man kan nog konstatera också att de här 51 som skrev på det där. Helt jävla frivilligt var nog inte. De visste nog att det skulle leda vidare. Och nu har det lett vidare och de vet nog att det här kommer leda än vidare. Ja, det vet de helt säkert. Och de vet nog fan att det finns en slutstation också. Ja, det vet de också. Mm. Helt säkert är det så. Ja, och det är samma sak det här med Facebook och YouTube. Och plattformarna alltså. De har ju varit kontrollerade av de som motverkar den djupa staten. De skapades för det. Ja. Men det här är ju liksom en sån grej som att det här måste ske koordinerat, samfällt med utvecklingsförlopp som i sig bär med sig en exponerande optik. Samtidigt som det ska vara exponerande samtidigt som det går i stealth mode. Det är... Ja, i alla fall så ska det tas lagom tuggor av elefanten. Nej, hela tiden. För annars blir det kaos alltså. Ja, ja, ja. Ja. För mycket på en gång, då jävlar blir det kaos. Ja. That's it. Så kan man säga. Och det är ju inte svårt att räkna ut. Det är ju bara, det vet väl alla om vi råkat ut för någonting, det händer någonting, det blir för mycket information på en gång. Det blir ju kaos. Ja, det blir för mycket på en gång. Alla har varit med om det någon gång. Ja. I sitt liv. Men det är inte heller så skitsvårt att räkna ut att det blir nog hyfsat jävla mycket kaos. Om ens hälften av det vi anför stämmer och är sant. Så, nej, det får nog ta oss. Vi ska vara glada, som någon har sagt, för varje dag som det går under ordnade former. Och montera ner den här skiten. Ja, och bankprosan, det är liksom samma ledare. Det är Jens Henriksson och de här hälsoministrarna liksom. Jens Henriksson och pratar om ekonomin och vad som är bra och de flesta vet liksom. Att, han är ekonomins hälsominister kan man säga. Ja, det kan man säga. Ja, visst. Och hälsoministrarna, de är ekonomins professorer. Ja, men lite så. Ja, visst. Och barnhandeln, den kommer att mer eller mindre explodera medialt. Ja. Vad det lider här nu. Det är liksom... Och det är ju bra naturligtvis, för det måste till, men fy fan vad jag tycker det är värdekast alltså. Ja, ja, det är som men det är det så. Om det nu är så måste det upp på bordet. Det är inte mer med det. Men fy helvete. Och med det så är det någonting som borde kunna ena människor, så är det väl ändå barnen. Jag menar, absolut överväldigande majoriteten av människor är ändå positivt inställda till barn, när de inte ser barnskada.
Ja, nej, det kan man väl tänka sig att det är så, ja. Borde vara så i alla fall. Hur det är i verkligheten är väl kanske lite tveksamt så där. Det finns nog fler människor man kan säga det finns där, som kan tänka sig att skada barn. Det finns nog ett antal människor som säljer sina barn, till exempel sådana här. Det finns sådana. Ja, surrogathistorier där och babyproducenter och vad det kallas för. Ja. Men då får man också, vad är det för jävla system som tillåter sådana här saker, sådana här handel? Ja, det är det system vi har skapat. Mm, så är det. Så. Med betoning på vi. Ja, exakt. Det innefattar oss alla. Mm. Ingen undantagen. Ja. Ja, så är det. Ja. Och Konkurrensverket ska ges möjligheter som första instans utfärda upphandlingsskadeavgifter alltså. Vilket man idag måste ansöka om hos domstol alltså. Konkurrensverket ska bli tillsynsmyndighet alltså. Mm. Okej. Upphandlingar, ja det är ju speciellt alltså, det får man ju säga. Ja. Jag läste just också att myndigheter och så skulle få 1 miljard mindre från regeringen. Mm. Vart något upprört. Ja. Mm. Faktiskt. Sen är det med konkurrens. Ja. Är det verkligen en jävlig bra plattform att bygga samhällen på? Och inte helt säker på det alltså. Mm. Hur mycket ska de här rika som Oxfam snackar om, hur rika ska de få vara? Ja, bra fråga. Vad går gränsen? Ska en få äga allt eller? Ska det vara som Bo Jonsson gripsdagar? Mm. Det här med ägande överhuvudtaget alltså. Men även ur ett filosofiskt perspektiv. I Japan, men i Thailand kan man inte äga mark, eller? Ja, inte som Falang eller utlänning. Och thailändare kan äga mark. Det kan de. Men utlänningar är svårare för. Utan de kan ju äga huset som marken står på tydligen. Men då får de hyra då marken. Mm. Jag vet inte riktigt hur det funkar. Där, men det är något. Så Sveriges största markägare skulle alltså betala den största procentandelen av försvarsanslagen då? Nej, han skulle ta den största hyresintäkten när han hyr ut sina marker till försvaret. Mm. Så de har att öva på. Och alla andra också. Ja. Nej, men det blir ju så här. Alltså, vi kan dra det snabbt till sin yttersta konsekvens. Om jag äger hela Sverige, vad ska alla andra göra då när jag säger stick? Mm. Men det är med äganderätt, det som du sa, det är ju bara rätten att begränsa andras åtkomst, materiella åtkomst. Tillgång, ja. Ja. Det var det. Ägande är bara begränsningar för annan. Alltså det är liksom hela prylen i det här. Ja. Och det enda du kan äga egentligen, man kan säga att du kan äga, så det är väl det som ingen kan ta ifrån. Det kan man ju säga att det äger. Ja. Och är det ingen kan ta ifrån? Ja. Upplevelsen av de egna känslorna till exempel. Ja. Ens egen upplevelse helt enkelt. Oavsett av vad. Mm. Den kan ingen ta ifrån. Ja. Men i USA går det väl rätt hyfsat för tycker jag i de här sammanhangen. Rent folkbildningsmässigt. Jag tror de ligger hyfsat jävla bra till. Man kan väl säga att det måste de göra eftersom det är de som är drivande hela det här projektet. Så de är nog inte de som är tänkta att kvickna till sist. En lite deprimerande grej som kom i morse och det är Joe Biden eller underlivsporslinet då, att tillåt inte att Ukraina delas upp. Mm. Och det där är lite tråkigt kan man säga, för det blir ju lite som en ren omvänd uppmaning i det här alltså. Och vad det är i så fall för med sig, säger de, vad som kommer för Sverige som ett föredöme för Ukraina, som Vladimir Putin sa. Det är ju så där alltså. Joe Biden uppmanade världens ledare att stå upp mot Ryssland under sitt tal i FNs generalförsamling. Tillåter vi att Ukraina delas upp går inget land säkert, säger USAs president.
Tisdagens tal riktades lika mycket till världens ledare som till den amerikanska väljarkåren. Med Biden vid roder har det amerikanska ledarskapet återupprättats, menar presidenten, vilket garanterar ett fortsatt stöd till Ukraina. Ja. Biden uppmanade även medlemsländerna i FN att vara fortsatt enade mot Ryssland och dess invasionskrig som inte tycks vara nära ett slut nu. Ryssland tror att världen kommer att tröttna och tillåta dem att attackera Ukraina utan konsekvenser. Men jag ställer frågan, om vi överger kärnan i FN-stadgan för att blidka en angripare, kan någon medlemsstat känna sig säker då? Svaret är nej, konstaterar Biden. Brasiliens president Lula da Silva inledde FNs talarstol under den första dagen i FNs generalförsamling som pågår fram till lördag. Ja, det är ju som det är liksom. Och ja, jo då. Ryska ambassaden skriver så här alltså. Ja. Att vara legoknäckt är ett brott, att ansluta sig till banderoviter är dubbelt så brottsligt. Vi hoppas att man äntligen fattar det här i Sverige. Alla utlänningar, inklusive svenskar, som bestämt sig för att tjäna Kiev-regimens blodspengar, ska utan tvekan bestraffas i enlighet med rysk och internationell lagstiftning. Mm. Och ja, det där kommer ju då efter att Svenska Dagbladet tydligen har haft en hyllande artikel om två stycken. Mm, jag delade inte den, det var igår. Ja. Var den följde från vad föregår. Mm. Det var aslöjligt alltså. Oh, helt enkelt. Det är nästan som det är gjort för att vara just det. Ja, precis alltså. Faktiskt. Ja. Så, ja. Och vi kör ju några varv det här med Aftonbladet idag. Alltså, för nu är vi så att säga, det är bara skuldmättande och det här kvar. Och monetärmekanik snack alltså. Ja, nu erkänner till och med, eller nu stod det till och med i Aftonbladet att vilka som skapar pengarna, det är nog en ganska viktig fråga. Och sen att de inte tar upp det här med att det skapas ett tillväxtkrav då. Nej, det är inte läge för det än helt enkelt. Jag tycker det är alldeles lagom. Som jag sa innan, nu är det välhängt om hörat. Fan, det smälter som skit i käften på folk. Mm. Kan de smälta det ett tag? Vi kommer till skuldmättnad också. Det gör det. Han ska hjälpa Kim att få 44 miljoner i skadestånd. Det handlar om en kille från Sundsvall som har suttit något decennium där i thailändskt fängelse. Mm, och sen var 9 år tydligen. Ja, han satt där i 9 år och så flyttade han sedan hit då. Och det här var väl lite speciellt får man nog säga. Han sålde hormoner det står inte i artikeln, men det var det det var. Nej, det stod att det var ett metamfetaminlabb ute i hans garage. Problemet var, det var ju liksom, det hade en bakgrund också så. Det var problemet, och han sålde alltså hormoner. Och det är inte förbjudet det här i Thailand ens. Så. Och det blir ju ett problem då. Mm. Och därför kommer då den begåvande svenska polisen och svenska rättsväsendet på att man måste göra någon form av brottsprovokation i det här. Men det ser ju jävligt buskigt ut alltså med det rekord som svenska kriminalunderrättelsetjänsten håller sig med i det här sammanhanget. Och med Götblad och heroin på Gotland och hej och hå liksom. Mm. Mm. Och hela hanterarsvängen och sådär. Mm. Det ser inte så bra ut alltså. Då tar man hjälp av DEA då, amerikanska DEA, och riggar en, eller gör en setup alltså, så tillverkar då metamfetamin där då, och i hans hus då. Och så blir det tillslag där, så blir han dömd för det och såna grejer. Men det var ju så att sen kan inte han sälja hormoner. Nej, för sen sitter han på kåken liksom. Mm. Så man satte han på något annat då istället. Så man konstruerade. Mm. Istället. Och sen, då kommer ju frågan då liksom.
Om det nu är som Nils Erik Schultz säger då, för detta chefsåklagare då, ja, det är liksom, det här är värre än kvickgrejen alltså. Så. Ja, det kan man väl säga på sätt och vis, för det skedde ju ändå inom landets gränser. Det kan man ju förstå att de, men här är de fan på andra sidan jordklotet. I ett annat land och jobbar ihop med en tredje part dessutom. Ja. Det är helt... Man kan väl säga, när myndigheterna har makten att kunna göra sådana här setups, då är det fan inte kul att vara medborgare. Men de skriver så här, det främsta syftet skulle Schultz ha varit då att värva Kim Berglund som informatör. Det verkar ju helt otroligt konstigt. Men i alla fall, DEAs främsta syfte då. Men DEAs personal var med när han greps i Thailand, och då fick han frågan om han ville bli informatör där, och det ville han inte. Och då fick han ta konsekvenserna och gå i fängelse då. Och man hittar ju alltså narkotikalab där då. Och vad ska man säga? Hittar man bara labbet och det är knark? Schultz, jo då, klart man gjorde. Schultz hävdar då att det här är den största rättsskandalen i svensk rättshistoria. Svensk polis ska alltså enligt honom ha brutit mot lagen och iscensatt alltihopa tillsammans med DEA för att fabricera ett brott som Kim Berglund aldrig hade begått och som han fick dödsstraff för. Men alltså, han höll alltså på med hormonförsäljning. Och sen är det inget mer med det, för det var inte olagligt där. Nej, det är inte olagligt. Så det är liksom ingenting att snacka om. Det är liksom ingen aspekt på det här alltså. Han får sälja hur mycket hormoner han vill när han är i Thailand, och det ska de skita i. Faktiskt. Helt enkelt. Så är det. Ja. Det där är ju lite, som sagt, det lär nog leda någonstans det där med, ja. Ja. Mm. Faktiskt. Just det, ja. Och jag menar, när till och med liksom Nils-Erik Schultz byter sida för det här. Ja, det lär nog på vägen någonstans. Ja, Nils-Erik Schultz är övertygad om att Kim Berglund kommer att få rätt. Annars skulle jag aldrig ha ställt upp. Det finns dokumentation från svenska myndigheter och amerikanska DEA som styrker att det har gått till så här. Den svenska staten menar dock att det inte finns några sådana bevis. Varken berörda svenska myndigheter eller enskilda medarbetare på dessa myndigheter har iscensatt en brottsprovokation eller på annat sätt konspirerat mot Kim Eriksson, säger han, i syfte att få honom avrättad i tredje land, skriver justitiekanslern JK i sitt svaromål. Och det kan ju vara liksom hur säkert som helst. De har verkligen inte konspirerat och gjort brottsprovokation i syfte att få honom avrättad. Det är det väl ingen som... Vad är det där för jävla... Ja, men så här går det till. Men alltså, jag tycker avslutningen är jävligt bra, och där har han ju rätt. Kim Berglund är glad att han nu fått över den tidigare statsåklagaren på sin sida som ombud. Ja. Det är som en upprättelse i sig. Jag har krigat själv i 13 år och inte fått någon hjälp av rättsväsendet. Och då känns det förstås bra när han vill företräda mig. Ja. Ja. Och jag blir också jävligt glad över att se det, för det verkar ju som det finns vettiga människor inom systemet ändå. Ja, men man kan väl säga så här, det man kan vara helt säker på finns inom systemet. Det är det omvända mot vad man kan tänka sig att Nils-Erik Schultz gör och är just i det här. Mm. Alltså, varken... Ja, nej, okej då, de hade inte gjort det med syfte att få dem avrättad, men... Ja, de ville ju uppenbarligen ha slut på den här hormonförsäljningen. Så kan man säga. Verkar ju så, ja. Verkar ju så. Om det är nu vad han håller på med, då är det ju som det. Då är det ju som det är, ja. Då är det som det är. Jaha, och... Påven. Ja... Är inte det där liksom omodernt med påven nu? Ja, det kan man väl tycka, men fan, det är många fortfarande som är katoliker, vet du, och tror på påven och sådär. Det finns till och med finansmän i Sverige som är katoliker och tror på påven. Jag är det. Konstigt.
Ja, det är fan konstigt. Men det ger sig nog med det med, tror jag. Ja, jag tror det ger sig också faktiskt. Mm. Jag har fått intrycket. Ja. Ja, Washington förlorar Moskva och Peking i kampen om andra länders synpunkter och sympatier. Det visar en studie av röstfördelningen i fullmäktige under de senaste 30 åren. Och enligt analysen av Ryssland och Kina under denna tid vunnit sympati från många medlemmar av det internationella samfundet. Ja, vad ska man säga? Man kan säga att det är inte så jävla konstigt, givet hur de senaste 100 åren. Men du, man skulle kunna säga så här också. När amerikanska befolkningen får klart för sig hur mycket skit som landet har blivit inblandad i. På grund tack av vare benäget bistånd från den djupa staten och kanske då inte minst svenskt dit då alltså. Mm. Nog inte minst kärna, det är den djupa staten. Blir de glada då verkligen? Är det säkert? Nej, inte helt säkert. Då. Nej. Jag tror inte det är tugg säkert. Faktiskt. Det är nog helt säkert att de inte blir glada. Ja. Ja, men det är ju bara igen. Jag går till mig själv och säger, blir jag glad när jag upptäckte? Nej, jag blev inte glad när jag upptäckte det här. Det blir jag inte. Mm. Människor i Tyskland förstår inte skälen till att landet ska stödja Kiev-regimen. Så Anna-Lena Baerbock nu alltså. Många människor i USA ställer sig frågan, Ukraina ligger ganska långt bort, och varför är det viktigt för oss för? Ja, konstigt. Ja, alltså där opinionen svänger över hela världen när det gäller Ukraina. Det blir truggare och truggare. Ja, tror du det är meningen? Ja. Ja. Jag tror faktiskt ingenting som har hänt i Ukraina sedan februari 22 har inte varit meningen. Liksom. Jag tror nästan så att... Ja, före det också naturligtvis. Ja, jag tror det ändå. Men var det inte lite väl Victoria Nuland och fuck you? Och bulldelen. Nej, det vet du fan. Den jäveln kan jag tänka mig så jävla kokt. Ja, det kan man tänka. Ja. Brookings Institute. Robert Kagan, Anders Åslund. De där ser jag som spelade idioter alltså. Men det hade varit kul om det visade sig att man hade fel och de egentligen var... Men det... Alexander Karelin firar sin 56-årsdag igår Rysk brottare. Men det stod där att han inte förlorade en enda poäng. Men var inte du som sa att han förlorade en poäng? Nej, jag vet inte. Han förlorade inte en enda match. Alltså under 13 år. Nej, ingen match, men en poäng. Och under 6 år gav han inte en enda poäng till sina motståndare. Jag tror Thomas Johansson... Under 6 år gav han. Ja, jag tror att Thomas Johansson tog en poäng. Alltså. Men jag ska inte säga... Alltså. Ja, men det, kanske inte, han kanske höll i 6 år innan han släppte ett poäng ifrån. Ja, typ alltså. Så där var för 6 år låter ju inte så där jättelång. Nej, en brottarkarriär måste vara längre än 6 år, eller? Ja, det kan det väl vara. Och Ukraina kommer börja sälja krigsobligationer till individer i Europa. Ja. Och det gör de bara för att det går så jävla bra för dem. Ja. Det är den enda anledningen faktiskt. Ja, men lite så va? Ja, då. Det är ju lite så. Varför skulle det annars vara? Ja. Och Erdogan säger att Putin står för ett snabbt slut på konflikten i Ukraina. Ja, gemensamt med Trump. Ja, enligt den turkiske presidenten har han ingen anledning att inte lita på Ryssland. Samtidigt minns han har Ankara slagit... Ja, de har knackat på EUs dörr. Ja, i 50 år alltså. Ja, till EU. Ja, det vet man inte. Det är ju också något helt mokalöst. 50 års förhandlingar och de är fortfarande inte medlem. Ja, man undrar ju alltså, det måste ju ha spelats det här alltså, dubbelt jävla länge alltså. Ja, så är det ju. Så är det ju. Faktiskt. Ja, faktiskt. Mm.
Det är udda. Ni lär ju aldrig få reda på hela historien. Det tror jag inte. Men jag menar, det som sker nu och har skett här de sista, sen början på 2000-talet. Mm. Jävlar vad böcker det kommer skrivas om det i framtiden. Det kommer att göra. Så vi lever verkligen historiska tider nu, det är ett som är säkert. Ja, och vi kan väl säga... Det gör man ju alltid. Men... Jo, alltså visst, men nu kan man ju säga så här, nu accentueras det här som vi har sagt om problemformuleringen, och, eller problemformuleringsvis och så vidare. Mm. Och det är ju liksom en klar... Vissa tidsperioder är mer innehållsrikt. Och i det här, alltså eftersom... Betalningsmedlet är ju det som gör arbetsdelning möjlig. Det är ju liksom en rätt så primär grej det här. Mm. Och internationell handel, det behöver också valuta. Det går inte att, liksom att tro att man slipper det och man kan göra lite som man vill ändå. Då, för det går inte. Mm. Man måste ha någonting. Och man kan ha sån här clearing också, det har man ju haft. Förr om alltså clearinghouse hade man då under andra världskriget. Mm. Och behöver vi inte säga vem som var ansvarig för det. Men man får ge fan i att ta dem hela tiden. Liksom. Det går inte. Ja, men man kan inte ha dem som sitter och bestämmer både på tyska... Ja. Och sen man måste ha koll på vem som äger handelsplatser och sånt där också. Ja, man kan inte låta dem ha liksom både telefon eller telekominfrastruktur och sen äga marknadsplatsen där också. Det här går inte. Nej, alltså, men det blir tomt. Det är alla fel liksom. Mm. Lustigt nog. Ja, men det är alla fel. Ja. Ja. Inte ett enda jävla rätt. Nej. Makalöst. Mm. Ja, man undrar ju liksom. Ja. Och myndigheterna ska spara en miljard, såg du. Ja, just det. Ja. Kris för Google, riskerar ny miljardbot. Saftig bot från Europadomstolen. Det är nästan som med vissa företag som någon har tänkt att de ska ruineras. Så. Ja, det är lite så. Ja. Så de måste rädda sen kanske. Ja, faktiskt. Alltså, eftersom de är kommunikationsmässiga samhälleliga angelägenheter, så är det naturligtvis så får länderna göra uppoffringar i de här sammanhangen. Alltså. Ja, de får exakt göra uppoffringar helt enkelt. Vad ska en stackars fattig flicka göra? Ja. Ja, det, företagsadvokaten Thomas Graf hävdar att EU-kommissionen varken har kunnat bevisa att det har förekommit något maktmissbruk eller att techjätten behandlat andra företag på ett sätt som begränsat konkurrensen. EU-kommissionens advokat Fernando Castillo de la Torre avfärdar Googles argument. Han menar att företaget ska ha använt sina algoritmer för att orättvis gynna sin prisjämförelsetjänst, något som strider mot EUs konkurrenslagstiftning. Man kan säga att det är nog inte det, är inte det enda de har pysslat med. Men där finns det lite detaljer som är med Space Force och sådär. Eftersom Google har varit himla... Ja, visst. Alltså, så kan vi nog vara säkra på att det finns nog dokumenterat allting som Google har gjort. Det kan vi väl. Och det är också helt säkert att det kommer andra rättegångar. Innan den här har så att säga... gått till dom då och vunnit laga kraft då, så kommer andra rättegångar ha påverkat den här processen i och med att det kommer fram annan information. Ja, ungefär som de här Sassman-fönstren som vi brukar prata om. Ja. Skulle ju faktiskt till och med kunna göra hela den här rättegången obsolet helt enkelt. Vi får ju se alltså, naturligtvis. Ja. Men anledningen till att man skapar den här nu då, EU-kommissionen, eller ja, EU-domstolen också, alltså hela EU är ju vad det är. Så man kan väl säga så här att om det, ja, ska EU bort då kanske? Ja, det kan ju vara så också. Kan ju vara så. Mm. För jag menar ärligt hållat, vad ska vi det med till? Vad ska någon med EU till? Ja, nej men det vet inte jag. Så just EU, men vi måste ha några överstatliga kontroll. Ja, det är alltså, det, absolut. Annars det. Så har vi då samma soppa igen liksom. Ja. Mm.
Men ska vi ha ett samhälle, och det vill väl alla ha, men det måste organiseras. Och dessutom så är världen global, så det finns ett globalt samhälle också. Mm. Det behöver inte betyda att vi ska ha en global världsregering, det är vad jag säger, men det måste ändå finnas globala organisationer för global samordning. Mm. Det, ja. Och vd-byte i Stora Enso. Ja. Ja. Familjen Wallenberg är inte van att dela makten i sina börsnoterade innehav. Nej. Och detta står i Dagens Industri. Det är deras tidning. Ja. Det är Wallenbergs tidning som skriver så här. Mm. Yeah. Och som sagt, det är fort som fasen. Hon var ju poppis och ja. Ja. Och jag förstod så gick verksamheten bra och sådär. Men swishade det. Ja, man vet ju inte vad. Tråkig och så fick hon lite, ja, jag kommer inte ihåg, men hon får ut gäng miljoner, så hon behöver inte gå brödlös där i alla fall. Nej. Hon kanske visste något. Möjligt. Men jag menar, vet hon mindre nu bara för hon fick sparken och alla? Nej, men det kanske ska se ut som att hon fick sparken i alla fall. Och det var något stelt och tråkigt och sådär, men kanske var ju, ja, alla var överens om att nu var det klart, någonting som var klart kanske. Ja, alltså hon, jag har inte hört henne klaga. Ingen har klagat än så länge av de inblandade. Vad jag har hört. Så, ja. Vi får se. Ja. Hon kanske dyker upp igen någonstans. Mm. Man vet ju aldrig. Det gör man inte. Never know before you know, you know. Vi måste avpolitisera svensk energipolitik, säger Ucht. Ebba. Ja, jag vet. Hur avpolitiserar man politik? Ja, hörru, jag vet inte. Riktigt. Det är svårt det där, alltså. Ja, jävla svårt. Och sen, energipolitik. Jävla, producera energi och distribuera den. Hur mycket politik behövs för det? Det behövs ju naturligtvis veta vart den ska och hur mycket man kan räkna på framme, men hur mycket politik. Men när går jo, men jag tror du får ta ett steg lite sådär. Man kan säga så här: ta bort pengarna ur energifrågan och sen så får du se hur mycket politik du kan föra då. Så får vi se hur mycket energi som producerat också utan pengar. Så. Ta bort pengarna så får vi se. Mm. Ja, alltså kostnaden för att producera med vattenkraft eller sådär. Ja, alltså när du väl har fått systemet på plats, du har byggt det där som ska byggas, ledningarna dragna, vad är kostnaden sen? Ja, det är underhåll klart. Det är klart det är en startkostnad att bygga upp skiten, men sen är det underhållskostnad bara. Och utveckling då, eventuellt kanske, teknisk utveckling. Jaha, på Sveriges Television berättar Astrid Lindgren att Vad Hågström, ja. Hon såg Pippi Långstrump som en übermensch. Den gamla nazistastrid. Var det inte ryssarna som tyckte med att både hon och Ingmar Bergman och några till och nazist hela ut? Alltså. Nu får jag ju erkänna att jag tror inte de var nazister på det sättet. Jag tror inte de hyllade Hitler faktiskt. Men jag vet ju inte, men jag har svårt att tro det. Däremot så var de kanske mer rädda för kommunister än nazister, men det berodde nog mer på den information de blev matade med än mycket annat. Ja, hör du. För det är ju ändå samma jävla konstruktörer bakom de här två, det förstod de nog aldrig riktigt. Och om de gjorde det så såg de inget. Vad jag hörde. Ja. Jag tror att den djupa staten fanns på den tiden, alltså. Tror jag med. Jag tror alla andra frågor är underordnade den frågan. Ja. Utan djupa staten så hade vi inte haft det här monetära systemet. Nej. Man lyfte upp finansierna, så. Just. Ja. Mm. Och republikanerna fastställde datum för första riksrättsförhandlingen om Biden. Den här kommer ju då naturligtvis ta upp om det har förekommit oegentligheter nu. Mm.
och göra, skaffa sig ett underlag för det. Men han kommer väl med ingen som helst rimlighet att bli utsatt för ett riksrättsförfarande, utan han kommer bli bortlyft på 25 paragraf eller 25 tillägget då. Innan. Det är mitt stalltips också, absolut. Ja. Helt klart. Annars är ju ja, datumet här för första utfrågningen satt till 28 september. Fråga mig om man åker på 25 innan dess. Men nej, det tror jag inte. De ska nog ha lite utfrågningar just för att bara exponera lite till. Gör det ännu till, gör det ännu klara. Mm. Nej, det är bara en vecka kvar alltså. Mm. Mm. Och de kan ju inte låta det där gå för länge heller, va? Nej, om nu hela vitsen med att ta bort honom är att försöka dölja saker, då kanske inte bra att ha utfrågningar som nej. Kanske plockar upp det som man vill dölja. Så. Ja, det tror jag är modellen. Alltså. Se, han kanske står på öronen idag och får gå imorgon. Ja. Tider kommer och tider går, det är någon som har skrivit. Ja. Mm. Så är det. Ja. Det är ju speciellt alltså. Kan man det säga? Är faktiskt det mest speciella hittills nu under alla de åren. Ja, ja. Kinesiska försvarsministern, va? Mm. Mm. Ja, det är lite... Och så det försvann det en F-35 där också. Ja, det gjorde det. Det var ju lite roligt. Det var ju problem med elektroniken. Jag vet inte, det här tjatar vi om då för, inte vet jag, 10 år sedan. Kanske. Ja, det, alltså det var ju den här chiptillverkningen i Kina, mm, F-35-planen. Mm. Jag hade också problem med elektroniken ett tag. Jajamän. Så det kan gå. Ja, så lite grann så. Ja. Sen har vi ju lite mer PKK och sånt där idag också faktiskt. Det var ju 4 livstidsdömda män som frikänns från mordåtal. Mm, just det. Svea håret, ja. Mm. Ja, det där var ju konstigt alltså. Ja. Så jag menar, om ja, missar de i Turkiet den vi hade uppe förut, så har de en till här att hugga på. Så. Mm. Vi kanske får någon kommentar senare då. Vi kanske får anledning att återkomma till det här på fredag. Mm. Det här är konstigt alltså. Det håller inte det där. Nej. Det gör inte det. Men det ska vi gissa på att det kommer att överklagas och fastställas då? Ja. Gissa på det. Ja. Det är ju liksom... Det är klart att det är bra att ha en hovrätt på det här viset. Jo. Det är det ju. Eller hur? Ja, för fan. Mm. Det kan jag gott säga emot. Ja, men eftersom hon har liksom en erfarenhet av det där med att kunna lyfta case då direkt upp till hovrätten för överprövning. Mm. Mm. Så måste ju hon måste ju ha kunnat räkna ut alltså att ett och annat friande på rätt... Ja, löjliga grunder. Ja. Det krävs kanske inte allt för stora insatser för att få ganska stora... Ja, jag menar det. Ja. Alltså det är ju, då kan man ju garantera att det där, ett friande här i det här läget känns ju som en given grej för HD. Alltså. Mm. Men vad är oddsen annars för att man 4 livstidsdömda män, alltså dömda i tingsrätten alltså, till livstidsfängelse för mord på en 47-årig man som uppges ha varit PKK. De blir helt fria alltså. Mm. Ja. Kan det vara så att om man kontrollerar delar i den här kedjan, den processuella kedjan alltså, att man har kunnat spela med det här hela tiden fast för någon annans räkning än det svenska samhällets? Det hade ju varit praktiskt för dem som vill om det hade varit så. Mm. Ja, då känner jag den där känslan igen. Alltså. Det är lite som det här skicka grejerna till molomvarning på det där. Alltså. Ja, jag tror du hade känslan av att du kände dig sådär vakt lurad av de rika. Ja, det vet jag inte. Ja. Jag tycker sådär, alltså.
Ja, ja. Nej, det är, vad ska vi säga, det svenska rättssystemet, det är ett unikum i den här världen. Ja, så är det. Mm. Och 100 svenska företag finns etablerade i Ukraina, omkring 400 företag gör regelbundet affärer med landet. Mm. Och det är de gamla vanliga, alltså Atlas Copco, Reflame, Tetra Pak och så vidare, så vidare, så vidare, så vidare. Mm. I all oändlighet. Och ja, vad ska man säga? Ja, man kan säga att Ukraina är helt beroende av stöd utifrån. IMF och Världsbanken gör insatser för att hjälpa dem att stabilisera landet. Mm. Och stöd är helt nödvändigt. Ja. Säger Mario Grosso, chefsekonom på Business Sweden. Och Business Sweden har vi haft uppe förut. Ja. Deras uppgift verkar vara att åka utomlands och sondera vilka myndighetspersoner som är mutbara utlandet. Ja, och det verkar inte finnas så många i Ukraina. Nej, knappt någon. Nej. Men de har en handelshögskola i Kiev i alla fall. Och det har de. Har en partnerskola i det Stockholm. Det har den. Tänk alltså. Det kunde man aldrig ha trott. Nej, det kom som en överraskning. Ja, faktiskt alltså. Ja, den var man inte med på. Mm. Oj, oj, oj. Tur jag satt ner när den gav man och så har de lagt en kull och slagit mig. Det håller på att bli löjligt. Och NATOs generalsekreterare... jag vet inte fan där, hörru. Va? Ja. Västerländska politiker hävdar att Nordatlantiska alliansens aktiviteter är inte något att göra med konfrontationen mellan Moskva och Kiev. Rapporterar Responsible Statecraft. NATOs generalsekreterare Jens Stoltenberg gjorde dock ett oväntat erkännande att Putin ville lösa frågan om NATOs expansion på fredlig väg, men han ignorerades, vilket tvingade honom att skicka trupper till Ukraina. Tills nyligen kallades denna förklaring av kärnan i den ukrainska konflikten i väst rysk propaganda. Nu gör det alltså inte det längre. Nej, vad gör så där för Stoltenberg? Ja, det skulle ju faktiskt kunna vara för att han... Vi har missbedömt honom kanske. Mm, kanske det, kanske. Mm. Han kanske har varit en skicklig skådespelare. Mm, jag var inne på det här för något. Jag menar, visst, vi har ju varit inne på det ett tag här nu. Så det är inte idag vi kommer på det. Men det... Ja, vad ska man säga? Han rättfärdigar faktiskt Putins agerande i Ukraina. Mm, vad ska de andra då som håller på NATO, vad ska de säga nu? Ska de inte skrika sparka generalsekreteraren nu då? Nej, visst, det har de ju försökt redan. Han fick ju inte stanna. Det gick inte. Där, just det. Ja, han sitter säkert i sadeln där. Ja. Och till och med Mark Milley börjar liksom säga när det här med amerikanska militär är ingen woke militär. Så säger jag. Ja, det är väl lite grann... Många ser ju något annat, men... Ja, men... Igen, men alltså, det är återigen det här. Alltså, de man uppenbart vet är... Alltså, det är inget svårt att räkna ut att Lindsey Graham... Det är inget svårt. Alls. Mm. Det kan man lite historik och sånt. Det finns inte en möjlighet liksom, att det är något annat. Mm. Ja, kan det vara, men att han spelar för att det här ska gå som det gör, det är helt säkert i alla fall. Men det är lite samma princip här alltså med Milly till exempel. Att det är lite som med Wallenberg, du måste ha ett lock på det här. Mm. Det är ändå liksom en, man kan inte tala om för alla militärer hur det här fungerar i grund och botten. För mycket på en gång så blir det kaos. Det blir det kaos alltså. Ja, det är väl det igen. Då bildas det luckor. Alltså, då finns det luckor där det finns handlingsfrihet. Och det är djupt olyckligt i de här sammanhangen. Sånt ska man undvika helt enkelt. Ja, speciellt i de sammanhangen. För det finns stora grejer som smäller och dönar och håsar. Det är... Ja. Ja. Det är jätteviktigt alltså. Mm. Ja, faktiskt. Det är inte minst viktigt i alla fall. Det är det fan. Mm. Faktiskt. Mm. Och när Clinton Global Initiative öppnar barnhandelsbutik i Ukraina för att exponera sig själva. Ja, men det är samtidigt som man på till exempel amerikanska X22 talar om att
Ja, det är faktiskt ackumulerad inflation vi pratar om här, så det är oändligt mycket större siffror. Och varför måste det vara så? Nu kommer man inte dit, men det beror ju på det här tillväxtkravet, det har man varit inne på tidigare, va? Så de har ju liksom snört ihop det här hyfsat i alla fall då. Men de kan som sagt inte ge sig på the mighty dollar. Det blir lite för, jag vet inte vad som är det heligaste i det här Sverige. Eller i det här landet. Alltså det är ju penningpungen i stort. Ja, det är så jävla noga vad det är för valuta i sig. Ego-grejen i Sverige är ju vad den är. Vad man, lojaliteten ligger mot sig själv alltså. Mm. Och man egentligen har inte jättemånga människor så mycket fantasier och visioner, och det blir den här filosofiska materialismen i den meningen, alltså där den primitiva känslorna då, som Carl Gerhard så vackert skaldade om det, och här Tingsten redaktören som själv vill bestämma var de där hör hemma då. Mm. Men det här är ju en, vad man ska säga, det blir ju lite djuriskt va, på det viset, utan fantasi och utan visioner, då är vi liksom, då är vi närmare djuren. Ja, visst. Mm. Så är det bara. Ja, men det är det som skiljer oss från djuren. Vår fantasi och föreställningsförmåga och förmåga till abstrakta resonemang. Och, det är det som skiljer oss. Det är den. Och man kan ju tänka sig så här då, om man ska titta på hur det har gått över tid och det här. Så det är väl inte så svårt att förstå kanske Åsa Nisse då. När han säger att direktionen på Riksbanken har en begränsad förmåga till höjd på abstrakt tänkande. Mm. Mm. Ja, men det är ju ytterst olyckligt i det land som har jordens äldsta centralbank. Mm. Där borde väl den förmågan vara alldeles utmärkt, eftersom centralbankens roll är enbart hyfsat abstrakt. Ja, men det är bara för schamaner och estradörer. Ja, ja. Vilket Åsa Nisse kallar sig själv för. Mm. Och här någonstans måste man liksom tänka sig, ja, men det är nog illa när man är tvingad att ha en direktion där de inte förstår bättre, där de går på det raka enkla när det inte alls handlar om det. Mm. Och därför kan man säga så här också, det känns hyfsat säkert att Åsa Nisse faktiskt visste vad han gjorde hela tiden. Faktiskt, ja. Mm. Ja. Och att han aldrig någonsin kommer bli fälld för någonting. Mm. Inte ens att han handlade med aktier som han själv. Nej, exakt. Och jag får helt enkelt offentligt ta tillbaka mitt öknamn på han med Ingevis. Jag tror fan han är bra. Ja, jag tror det ser allt mer ut som att det kan inte vara någonting annat än han. Han är tillräckligt vis i alla fall. Ja, visst. Well played. Så, så kan man säga. Det tror jag. Och Pentagon gav order om att efter det här mystiska försvinnandet och stoppa alla flygningar. Och det gällde då alla piloter i marinkåren. Just de som svär den här eden, Semper Fidelis, som de har svurit till Donald Trump och inte till Joe Biden, lustigt nog. Så är det. Det var konstigt. Eller kanske inte så konstigt. Ja, och tänk om den kan flyga utan piloter, säger Ove Norberg. Ja, tänk. Ja, uppenbarligen kunde ju det, för den officiella historien är ju att han sköt ut sig och den flög ju bort. Ja, visst. En smula oförskämt att bara skjuta ut piloten sådär i så fall. Ja, vem vet alltså. Mm. Nej, men han ofta har bra kommentarer. Ja, jag vet inte alltså. Och Hunter Biden har tydligen stämt amerikanska IRS eller skattemyndigheten alltså. Mm, för att de har olagligt avslöjat uppgifter från hans skattedeklarationer och inte säkerställt deras säkerhet. Okay. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om det där faktiskt. Ja, vi kan säga som så. Donald Trump drog det där med skattedeklarationer hela vägen upp till högsta domstolen. Mm. Och där avgjordes det till Donald Trumps nackdel. Så han kunde visa det. Mm. Så det kan man säga. Ja, det kan man säga. Faktiskt. Om, Hunter Biden tror att det är annorlunda, så han får väl tro det helt enkelt. Ja, det är klart han får. Ja.
Ja. Ja, jag vet inte. Det är ju liksom... Ja, dieseln blir dyrare. Bensinbolag. Vi säger så här istället. Ingenting blir billigare. Det blir bara mer och mer uppenbart. Det blir bara mer och mer klart var vi är på väg någonstans. Ja, jag tycker det. Jag har tyckt länge i för sig, men... Jo, men det har det väl varit då. Jag ser ju mindre och mindre anledning på... Jag ser mindre och mindre anledning att ändra någon som helst ståndpunkt som har haft. Alltså, utan möjligtvis gällande Ingves. Ja. Men... Ja. Det blir tydligare och tydligare. Klarare och klarare. Det... Ja. Ja. Nej, alltså jag är nog... Det är, man får vara rätt nöjd alltså. Jag är inte missnöjd. Ingenting att diskutera. Nej. Om, alltså. Jag är mer nöjd än vad någonsin trodde jag skulle vara. Jag menar att tro att, att då det här gänget och brödgänget då kommer undan med någonting i det här nu. Det finns ju inte. När de har gått så här långt, då har de klivit för långt. Ja, jag menar, nu är, antingen finns det tillväxtkrav eller så finns det inget tillväxtkrav. Antingen kan man då, trots räntekomponentens närvaro, så kan man betala både ränta och nominellt värde efter ett år. Med, det går att göra så alltså. Ja, exponentiell tillväxt är inget problem. Nej, det är absolut inget. Inte ens att det blir 102 kronor i betalningsförpliktigande och att man bara har 100. Det är inget problem alls alltså. Nej. Ja, det är på den nivån alltså. Det här har kommit ner nu. Och då är det ju bara så liksom. Då sker det bara så då. Ja. Och sen det gillar jag då efter måndagens mys. Och vi pratade om den här filmen. Men The Greatest Show on Earth heter den. Ja, just det. Jag delar den igen efter måndag. Så jag vet inte om du har sett den eller? Nej, jag har inte gjort den. Ja, den är ju någon timme. Så den är fan värd att se. Alltså. Det är en käck sammanställning på... Ja. Ja. Ja, jag tycker den är klart skippad. Ja. Och sen, som sagt, det här Schedule F, alltså. Det. Det var väl valfusks engagemang. Anställningsvillkor. Ja. Och som sagt, det här är planerat och nu exponeras. Och nu exponeras vad som är fundamenta. Och vad väl det skulle komma till egentligen när jag började chatta om Riksbanken så mycket. Därför, alltså, det är ju... Ja, det är på tiden nu. Ja, det är liksom... Ja. Det här med skuldmättnad och så. Man får sätta sig och tänka lite. Tänka långsamt alltså. Mm. Vad är det här för något alltså? Och hur blir det egentligen så där? Den här samlas på liksom på hög där. Ja, hur blir det där? Och dessutom måste det vara tillväxt då. Det måste vara mera skulder för att likviditeten ska räcka till för. Och den här likviditeten då, den går ju in i bankerna och ur bankerna kommer ingenting utan en kostnad på ränta. Antingen om man skapar det i ögonblicket eller sånt de har plockat. Det är liksom, ut ur banken kommer ingenting utan att vara behäftat med ränta. Nej. Det är ju själva liksom grundfunktionen för banken. Det är syftet med banken. Är att ingenting kommer ut därifrån utan att det är räntedebatt. Det är hela grejen. Är det. Det är liksom inte gjort för att underlätta för andra. Det är bara ett försäljningstrick. Jo, men det är som man säger, de tjänar ju då liksom bankerna, de. Och sen gör de av med pengar. Vad gör de av med för pengar? De pengar de använder, men också räntebelastade i grund och botten. De skapar det på det sättet. Mm. Som en... Ja, det finns ju inga andra sorters pengar nästan i stort sett. Så vad fan, det har ingen betydelse. Ja, men de har så starkt kärnprimärkapital. Jaha, ja, men vad är det för någonting då? Ja, obligationer som är vadå? Ja, det är ett nominellt belopp, en löptid och en räntenivå. Det är tre saker. Det är ju det där med att byta namn. Det är tre saker. Att kalla en obligation för en skuldsedel eller en skuldsedel för en revers. Det är precis samma funktion alltså. Att byta namn på det spelar ingen roll om du kallar det för krona, euro, dollar. Det är fortfarande samma principvärde på det här. Ja.
Och det här... du kan kalla en V8 för någonting annat. Den fungerar fortfarande som en V8. Det spelar ingen roll vad du kallar. V8 skiter i vad du kallar den. Den kommer att fungera som den fungerar. Ja. Oavsett vad du kallar den. Mm. Det gäller för allt. Det gäller för träd också. Vi kan kalla en björk för en ek istället. De skiter i, de fungerar som de fungerar. Bara funktion är funktion. Det gäller vare sig det är människoskapat eller naturligt skapat. Ja. Att byta namn på det ändrar. Nej, inte funktionen. Nej. Inte till funktionen. Möjligtvis i förståelse. För det kan ligga en nytta i att hålla på och leka med ord och så här. Ja, för det kan påverka förståelse. Men det påverkar ingen mekanisk funktion. Nej. Det gör det inte. Men det här är liksom... Ja, som sagt, bankprov säger vad det är och det har det syfte det har. Alltså det är minsann ingen mera humanistisk del av språkvården, så kan vi säga. Och jag menar, hela det här kittet med ekonomi, det har ju gjort så stort och komplicerat och komplext just för att folk ska sky det. Det är för stort, det är för mig att orka. Perfekt, säger bankirerna, är klart. Ja. Ja, de vill det, alltså de som sköter det där vill att så få som möjligt ska förstå det, givetvis. Ja. Ja. Speciellt alltså. Oerhört speciellt faktiskt. Mm. Har du något mer du tycker vi ska ta upp så här innan det blir piglördags kväll? Nej, vet jag inte. Det skulle vara det gamla vanliga att tacka folk för intresse, engagemang och... Ja, men precis. Alltså, vi kan ju se nu vad det här håller på att ta vägen. Det blir ingen diskussion. Det blir det här med skuldmättnaden. Det blir det här med monetärmekaniken. Det blir det här med geopolitiken och den geopolitiska historien. Och det blir det här med emotionell självförståelse. Mm. Det var liksom... Och som jag sa härom sistens, alltså nu får vi faktiskt hjälp av media, något jag inte trodde för 10 år sedan. Men nu skriver de saker som man kan ta och använda som argument med sina vänner och bekanta. Jag trodde ju någonstans att... Ja, vad ska jag säga? De skulle tvingas för sin egen överlevnadsskull, men sanningen är ju den, eller verkligheten är den, att deras överlevnadsskull, den är helt ointressant. Det där kommer att försvinna i alla fall, alltså. Det är så mycket skit i det där, så det är liksom ingen som kommer vilja befatta sig med det jävla äckliga klägget, liksom. Sådär. Det finns inget rekord. Alltså, de bästa som finns i de organisationerna och strukturerna, de har, ja, vad ska jag säga, de bästa alltså, de har hållit käften liksom. Det är de bästa. Det är ju liksom... Det är ju möjligt att någon jävla har stått upp och sagt något och hej och sådär, men då har de blivit tystade väldigt fort tydligen. För det... Ja. Så jag med... Men det är jag kallar, det är ju inte svårt att förstå att folk har hållit käften. Nej, det är uppenbart. Det är jävligt svårt att förstå det. Ja, visst, man kan förstå det, men man kan ju inte sympatisera med det. Nej, men så. Jag kan absolut förstå det, men jag har ingen större sympati för det. Nej, det har jag fan inte. Faktiskt. Ja, det är för jävla ytligt. Men igen, får man gå till sig själv. Jag kan bara säga för min egen del att så fort jag bara förstår det här så bara tjata med detta om folk. Ja. Och märkte ju ganska omgående att helvete, det där var inget populärt. Fan, vad kunde jag förlora på det? Ja. Skitlar jag. Och jag är mer nöjd, så är 10 år senare, mer nöjd än någonsin. Det är mest intressant jag har gjort någon gång. Inte. Och jag menar, vad är ens på när du förstår att när man väntar nu, jag lever i ett system som är designat för att haverera. Och inte nog med det, jag lever i kärnan av det här skitsystemet. Ja. När du väl har förstått det, varför ska du då... Det är klart, det beror på lite vad du sitter i det. Men sitter du där med
nya huslån och två små koddar. Så, ja, men för jo, min men då del, kan man väl jag, säga ja, så här. Men för min del, jag satt med utflugna barn och grejer och inga direkta lån och omkostnader och sådär. Så, ja. Men ja, jag vet inte fan. Jo, men man får väl fan... Ska man tänka på sig själv och huset då? Och så skiter man i barnens framtid. Man får ju liksom göra vad är farligt på kort och lång sikt liksom. Ja, nej, men det är inte vad jag menar. Jag menar, du kan ju inte bara för att du förstår det, kan du liksom inte bara dumpa allting och sätta det. Nej. Och bara slika en bankupplysning. Nej. Det får man ju fatta. Då får man ju liksom... Du måste säkra hemmabasen först innan du kan... Ja, du men måste hjälpa dig själv först innan du kan hjälpa andra. Så är det också. Och men så är det. Och men man måste ju liksom så att säga... Att verka för att ha en så långsiktig strategisk planering som möjligt i det här. Alltså ha handlingsfrihet för det. Mm. Och det är ju klart att liksom sätta sig och gapa och skrika om någonting som man inte... Varför då liksom? Det är ju bara meningslöst. Mm. Så det är ju liksom bara skit. Men vad ska man säga? Det, svensken i gemen har ju uppenbarligen inte varit sådär... Ja... Kan vi säga samhällsengagerad? Ja, så kan vi säga. Sköt dig själv och skit i andra då, liksom. Ja, den första sträcker upp handen. Jag har inte varit sådär överdrivet samhällsengagerad mina första 50 år. Nej, det har inte jag heller sådär. Alltså, det... Nej, för fan. Men med det sagt så har jag liksom heller aldrig varit den som vill blåsa människor och skoja mig fram och bluffa och ljuga. Och det har aldrig varit min melodi heller. Nej. Och jag har liksom aldrig strävat efter att bli görrik och sådär. Jag har aldrig velat ha något slott. Jag har aldrig velat mer att det ska gå runt liksom och att jag... Ja. Men alltså, det där med att det bara ska gå runt, ja, det betyder olika för olika människor. En del behöver ett slott för de ska tycka att det går runt. Och, ja. Vad ska man säga? Det är det, igen, till sist och syvende. Det handlar om dig som individ. Det handlar om individuell utveckling. Mm. Det handlar om att se sin egen del i allting. Ja. Faktiskt. Det är ju det liksom. Och inte minst handlar det om att kunna se sig själv i spegeln. Mm. Utan att vilja. Ja. Sådär. Och det kommer ju många, kommer ju att må rätt så risigt. Många mår redan jävligt illa. Mm. Det har ju blivit en liten ökning av sådana här, ja, det har hänt några gånger jag har accepterat någon vänansökan. Jag har jävla inte hunnit acceptera för man har fått ett PM om att man är sinnessjuk och borde söka hjälp. Ja. Det är liksom inget, och jag är med det, det är inte ens trollprofiler. Är det inte? Nej. Det är sorgligt att se. Nej, det är ju jävligt risigt på sina håll alltså nu. Oh, ja, absolut. Det är ju faktiskt. Mm. Och det är fan ingen som glädjer mig så, men samtidigt så... Jag går inte runt och deppar för det heller. Alla har bäddat, nu får vi ligga. Det... Ja. Och sen är det fan, det är ingen människa som någonsin har dött av att uppleva några känslor och inse att den har blivit blåst eller... Ja, ett liv utan känslor, det är väl... Det är ganska så jävla värdelöst per definition faktiskt. Ja. Det blir nog tomt. Tomt, det blir ju liksom likgiltigt naturligtvis. Om du inte känner någonting överhuvudtaget så spelar det ingen roll vad som händer i världen. Det spelar ingen roll om någon gifter sig med din dotter eller skär halsen av henne. Nej. Om du inte känner något så känner du inte något. Då spelar det fan ingen spel om något. Nej, men precis. Ja. Det är inte svårt då. Och förstå. Det är resonemang. Och vi föds med känslor, det är helt säkert. Men vi föds dock inte med tankar och språk. Nej. Det är helt säkert. Och vi är medvetna. I mer eller mindre grad. Ja, så är det ju. Så är det. Ja, kära du. Säga som så då? Det kallar vi ju, tycker jag. På 1,53. Ja, men titta. Det är alldeles lysande då. Ja.
Då får vi tacka så himla mycket för alla som stod ut med oss i 1,53. Ja, fast nu är det ju liksom... Jag tror att det här kommer kunna bli rätt mycket snävare. För nu har vi de här, ni vet vilka tre ben vi står på. Det finns i alla föreläsningar samma sak. Ja. I princip utom de här allra sista då. Men det är fortfarande den här jävla monetärmekaniken. Det är den här geopolitiska analysen. Det är den här historien om oss själva, i oss själva. Emotionär självförståelse. Det är liksom vad det handlar om. Och där har vi liksom... Vad alla andra pysslar med är lite mer oklart i det sammanhanget, skulle jag vilja påstå. Ja, jag får väl lite erkänna också att nu är det med över en vecka sen tror jag kolla in något annat som vi har i det här landet. Haft lite annat att göra med. Men det är ju andra sidan, men det är inte sagt så här att allt annat är dåligt och fel, det är inte det. Nej, det är ju inte vad man säger. Men, det är ju precis som... För vårt vidkommande där vi står i det här folkbildningsprojektet så är det ju så att vi håller den här övergripande blicken, alltså bird's eye overview då. Då. Det är precis samma som det här med invandring och alla problem som är och muslimer och bla bla bla. Alltså, det är ju många som tycker man ska engagera på det. Jag säger inte att det inte är ett problem, det är absolut inte vad jag säger. Men precis som du säger, jag har ett lite mer övergripande perspektiv på det där. Det är bra. Ja, man ska inte låta träden skymma utsikten för skogen. Även om djävulen gömmer sig i detaljerna. Och det är just det den gör då, om du fastnar i en detalj. Ja. Ja. Då dansar du med djävulen och ser inte helheten. Men som sagt, för de här detaljerna, många av dem är jävligt problematiska. Behöver absolut adresseras. Det är ingen som säger något annat. Nej, men det är som sagt... Men som sagt, de är konsekvenser av någonting i grundläggande. Det ska man ha klart för sig nu alltså. Ja, det är... Och det, alla känner på det. Det är jag liksom ut och far lite efter att... Nu är det dags att gå på kärnan i problematiken alltså. Nu är det problemformuleringen det är dags för. Man kan inte stå här och vänta på att Aftonbladet ska komma och då kliver man fram och säger det har jag sagt hela tiden. Det duger inte alltså. Aftonbladet är fortfarande bruset. Nu gäller det att plocka fram signalen. Ja, precis. Koppla in sig. Exakt så. Med det, kära vänner, så tackar vi så hjärtligt för ert intresse för det här. Och vi återkommer alltså senast på fredag. Så är det. Med ett fredagsmys. Så får ni ha en alldeles fantastisk piglördag. Trevlig kväll på er. Hej. Ciao.